Idag börjar vi med Oris Big Crown Pointer Date. En bronsklocka, en special edition för 480-årsjubileumet av den här Big Crown-klockan. Det är en flygare och ja, den är en superhärlig klocka. Jag gillar den stora kronan. Jag gillar den här visaren med röda toppen där som visar datumerna. Det är supercoolt. Kostar 22,9 ny. Är som sagt 40 mm. Referensnummer 75 477 413 167 LS. Vidare så har vi en Glycine Combat Sub 42 mm. Det här är referensnummer 153 945. En GL0081 heter modellen. Det är en en härlig tvåtonsklocka som jag gillar, och den ligger väl i prisklass, tror jag, 7 någonting ny. Så väldigt mycket pengar för klockan, eller var det tvärtom kanske. Och avslutningsvis idag så har vi en klocka som heter Jean-Richard Therascope. Det är en 44 mm, lite kraftigare klocka. Ja, lite fetare kan man säga. Det är ett märke som Girard Perregaux tog fram för några år sedan. Men de verkar inte finnas kvar. Men jag blev lite begeistrad i tavlan. Och såg klockan när jag var på semester i Marbella. Och den fick det bli så småningom. Nypriset är ungefär 35. Vilket var inte i närheten vad jag betalade för. För sen så droppade de sig rejält i pris.